Nu ska vi regga på Auro Dini som med låten Mirrorball of Hope. En av bidragarna som kanske presenterar från Danmark när det gäller Eurovision 2024. Hej ja! Speaking your mind. Vulnerable, don't try to keep it inside. Your beautiful life. Your beautiful life. Powerful, let us sing for the ones of the glow boys. Make a space with broken hearts heal. Let us sing for the ones who have no choice. Choice. Stand strong. Sometimes I feel like a clown, lost in the crowd. Leave the lights on in the circus ring. Smile through the tears of my face. Wipe them away. Cause tonight we are everything. Let us sing for the ones who have no voice. Make a space where broken hearts heal. Let us sing for the ones who have no choice. I know that pain is real. In the nighttime when I'm feeling lonely, I still hear a voice inside saying, child, you don't need to worry. Nice with the hair. Tell me there is hope for all. Hey yeah, hey strong. Like a mirror, but of hope. Bam, bam, bam. Snyggt. Det påminner mig lite grann. Det är lite så här gammal typ av musik. Jag vet inte vilket typ av tal. Men i alla fall. Väldigt snyggt. Röst hon har. Själva verket hennes koncept, jag vet, lite svårt att se när man discoboll så här, men som sagt hennes koncept med discobollen för att få en typ av mirrorball och hopp, förhoppningar såklart. Jag måste säga att det var ganska imponerande en sång, alltså jag nästan jag vet inte vad jag ska säga egentligen, alltså det tempot är snyggt, spelningen är snyggt och själva verket ganska intressant, så mycket utav röst och orden, så att intressant artist, det är rätt ord.